Jag tror inte det går att beskriva riktigt. Det är någonting som jag är väldigt stolt över. Jag har inte riktigt greppat än att det liksom är 100 matcher, för det är otroligt stort. Det är jättestort. Det är väl ganska lätt att säga antingen guldet eller premiärmatchen, och det är väl de två som väger tyngst. När vi säkrar guldet så spelar inte jag den matchen, men den känslan efter det var ju obeskrivlig. Och likadant, min debut mot Göteborg hemma här 2014, också fantastisk. Det är någonting som jag kommer bära med mig hela livet. Sen jag kom upp så har det förändrats mycket. Då var det, i och för sig var det allsvenskan då redan, men det var bottenstrid och man visste inte riktigt vilken division man skulle spela i året efter. Men nu känns det ju verkligen som att vi har etablerat oss i toppen, vilket är fantastiskt. Och spelarmässigt så ja, vi tycker vi har mycket bättre spelare nu också ändå, såklart, som att vi är högre upp. Så ja, det har förändrats positivt, skulle jag säga. Det var som jag sa innan, man måste ha kul. Det är det absolut viktigaste. Har du inte kul så tröttnar du, och har du inte kul så slarvar du med dina grejer som du gör. Alltså, gå till träningen, ha kul och alltså, träna mycket. Jag har tränat hårt och oerhört mycket. Som jag sa, jag har inte alltid varit bäst, men jag har nog haft roligast och jag tränat mest. Så det tror jag är otroligt viktigt, träna mycket. Sen såklart så det är många andra grejer också. När du kommer upp i ett A-lag så gäller det att vara ödmjuk. Allting kommer inte falla på plats direkt, utan ta åt sig så mycket som möjligt av alla andra. Och det har jag haft väldigt tur med när jag kom upp i A-laget, att ha personer runt mig som verkligen har velat göra mig bra. Ja, jag har några stycken som har hjälpt mig väldigt mycket. Jag tänkte framförallt på min egen pappa som jag hade som tränare väldigt länge. Så han har betytt väldigt mycket för mig inom fotbollen också. Sen Daniel Johansson som jag hade som tränare i U15 och U19. Vi följde med varandra ganska bra där. Utvecklat mig mycket och trodde på mig väldigt mycket. Även om jag kanske inte alltid var längst fram då, så kände jag att jag fick ett självförtroende av honom som tränare. Och han, lät mig spela på det sättet som jag ville spela.